Fredrik Reinfeldts syn på arbetsrätten hör hemma i historiehörnan. Det tycker ungmoderaterna som blåst i strid mot turordningsreglerna på stämman i Karlstad. Vi vill ju framförallt att den här stämman ska bli stämman där vi öppnar dörren som Fredrik Reinfeldt och Anders Borg stängde för 10 år sedan när man sa att man inte skulle peta i och röra arbetsmarknadslagstiftningen. Det man ser idag är att de stora förlorarna är unga och personer som har kommit till Sverige senare i livet som står utan jobb och som har väldigt svårt att komma in. Flera partidistrikt kräver nu stora förändringar i lagen om anställningsskydd. Ungdomsförbundet vill helt avskaffa turordningsreglerna som skyddar anställningen för de som jobbat längst. Kan inte det bli ganska hårt mot de som har jobbat länge att de förlorar sin trygghet? Ja, jag tycker att det är en konstig trygghet och framförallt så är det en konstig utgångspunkt att någon som haft ett långt yrkesliv bakom sig med garanterat väldigt många kompetenser och erfarenheter, att den skulle vara svag på arbetsmarknaden, det tror jag inte riktigt på.